Välkommen tillbaka! Hoppas verkligen att de här videorna kan hjälpa dig. Hej vänner! I den här lektionen ska vi öva på konversation på svenska med 100 frågor och svar på medelnivå. Dessa frågor täcker vardagliga situationer som arbete, studier, resor, relationer och shopping. Målet är att hjälpa dig att tänka och svara snabbare och stärka dina färdigheter i att tala flytande och självsäkert. Försök att lyssna noga och upprepa efter mig och tveka inte att skriva dina egna svar istället för de färdiga meningarna för att utöka ditt ordförråd. Vad jobbar du med? Jag arbetar som ingenjör på ett byggföretag. Varför lär du dig svenska? För att kunna arbeta och bo i Sverige på ett bättre sätt. Hur länge har du bott här? Jag har bott här i nästan 3 år. Vad tycker du om svenska vintrar? De är kalla och mörka, men också ganska mysiga. Går du ofta på bio? Ja, kanske en gång i månaden. Vilken typ av musik gillar du mest? Jag gillar mest rock, men jag lyssnar också på pop. Har du provat svensk mat? Ja, jag gillar köttbullar och lax väldigt mycket. Vad brukar du göra på helgerna? Jag brukar träffa vänner och gå på promenader. Kan du tala fler språk? Ja, jag pratar arabiska, engelska och lite spanska. Har du syskon? Ja, jag har 2 bröder och en syster. Vad tycker du om svenska människor? De är vänliga, men ibland lite reserverade. Reser du ofta utomlands? Nej, inte så ofta, men jag vill resa mer i framtiden. Vilken är din favoritårstid? Jag tycker mest om sommaren, när det är varmt och ljust. Vad brukar du äta till frukost? Jag äter oftast smörgås med ost och en kopp kaffe. Hur tar du dig till jobbet? Jag åker tunnelbana. Det går snabbt och enkelt. Tycker du om att läsa böcker? Ja, jag läser ofta romaner och biografier. Spelar du någon sport? Ja, jag spelar fotboll med mina vänner en gång i veckan. Vad gör du när du känner dig stressad? Jag lyssnar på musik och försöker andas lugnt. Har du några framtidsplaner? Ja, jag vill studera vidare och starta eget företag. Vad tycker du om att bo i Sverige? Jag trivs bra, även om språket ibland är en utmaning. Vilken stad i Sverige vill du helst besöka? Jag vill gärna åka till Göteborg och se skärgården. Vad studerar du just nu? Jag studerar svenska på SFI och en kurs i ekonomi.
Hur ofta går du till gymmet? Jag försöker träna 3 gånger i veckan. Vad tycker du om svensk kultur? Jag tycker att den är intressant. Särskilt traditionerna som midsommar. Brukar du handla online? Ja, jag beställer ofta kläder och böcker på nätet. Vad gör du om du blir sjuk? Då bokar jag tid på vårdcentralen. Använder du sociala medier mycket? Ja, jag använder Instagram och WhatsApp varje dag. Har du körkort? Nej, inte ännu, men jag planerar att ta det snart. Vilken mat lagar du helst hemma? Jag lagar helst pasta med grönsaker och kyckling. Hur ofta träffar du din familj? Jag ringer dem varje dag och besöker dem på helgerna. Vad gör du om det regnar hela dagen? Jag stannar hemma, ser på film och dricker te. Tycker du om att resa med tåg? Ja, det är bekvämt och man kan läsa under resan. Har du några husdjur? Ja, jag har en katt som heter Simba. Vad gör du på ditt jobb? Jag arbetar mest med datorn och skriver rapporter. Tycker du om att laga mat? Ja, men ibland beställer jag också mat från restaurang. Vad är det bästa med Sverige enligt dig? Säkerheten, naturen och utbildningen. Hur ofta går du till biblioteket? Jag går dit ungefär 1 gång i veckan. Vad gör du på sommarlovet? Jag reser till stranden och träffar vänner. Tycker du om att shoppa? Ja, men jag försöker att inte köpa för mycket. Hur firar du din födelsedag? Jag firar med familj och vänner. Vi äter tårta och har kul. Vad gör du vanligtvis efter jobbet? Jag brukar laga mat och sedan titta på en serie. Vilken film såg du senast? Jag såg en svensk komedi. Den var rolig. Brukar du cykla ofta? Ja, särskilt på sommaren när vädret är bra. Hur firar du jul? Jag firar med familj och vi äter julbord tillsammans. Vad är ditt favoritämne i skolan? Jag tycker mest om historia och språk. Har du på en konsert någon gång? Ja, jag var på en rockkonsert förra året. Vad gör du om du inte kan sova? Jag läser en bok eller lyssnar på lugn musik. Gillar du att simma? Ja, jag går ofta till simhallen på helgerna. Vad tycker du om svensk TV? Jag tycker den är bra, särskilt nyheterna och dokumentärer. Hur ofta går du till frisören? Kanske 1 gång varannan månad. Vad är din favoritdryck?
Jag tycker mest om kaffe, men ibland dricker jag te. Hur ofta använder du datorn? Varje dag, både för arbete och fritid. Vad tycker du om att bo i en storstad? Det är bra för jobb och aktiviteter, men ibland stressigt. Har du varit i Stockholms skärgård? Nej, än inte, men jag vill gärna åka dit. Vad gör du om du tappar din mobiltelefon? Jag försöker hitta den snabbt eller ringer den. Gillar du att sjunga? Ja, men bara hemma, inte inför andra. Vad är det svåraste med att lära sig svenska? Uttalet och de långa sammansatta orden. Har du någon favoritapp? Ja, jag använder Spotify varje dag. Brukar du äta ute på restaurang? Ja, kanske en gång i veckan med vänner. Vad vill du göra nästa sommar? Jag vill resa runt i Europa och upptäcka nya platser. Vad gör du när du har semester? Jag reser, kopplar av och försöker läsa fler böcker. Vilket språk vill du lära dig efter svenska? Jag vill gärna lära mig franska. Brukar du laga mat varje dag? Ja, nästan varje dag, men ibland köper jag snabbmat. Hur ofta träffar du dina vänner? Vi ses oftast på helgerna. Vad är ditt favoritprogram på TV? Jag gillar mest kriminalserier. Hur betalar du när du handlar? Oftast med kort, ibland med Swish. Vad tycker du om kollektivtrafiken i Sverige? Den fungerar bra, men ibland är tågen försenade. Tycker du om att gå på museum? Ja, jag tycker om konst och historia. Hur ofta handlar du mat? Jag handlar ungefär 2 gånger i veckan. Vad gör du om du glömmer en viktig sak hemma? Jag försöker klara mig utan den eller åker hem snabbt. Har du någon favoritplats i din stad? Ja, jag gillar parken nära mitt hem. Gillar du att spela datorspel? Ja, jag spelar ibland, mest på helgerna. Vad tycker du om svenska skolor? Jag tycker att de är bra och lärarna är hjälpsamma. Har du varit på ett svenskt bröllop? Nej, än inte, men jag skulle vilja uppleva det. Vad gör du om du missar bussen? Jag väntar på nästa eller promenerar om det inte är långt. Tycker du om att baka? Ja, ibland bakar jag bröd och kakor hemma. Vilken är din favoritfilm? Min favoritfilm är en drama som heter The Pursuit of Happiness. Vad gör du på morgonen innan jobbet? Jag äter frukost, duschar och lyssnar på nyheterna. Tycker du om att arbeta i grupp? Ja, men jag gillar också att arbeta självständigt. Vad är det bästa rådet du har fått i livet? Att aldrig ge upp och alltid fortsätta försöka. Vad gör du när du har semester? Jag reser eller vilar. Hur ofta går du på bio? 1 gång i månaden. Vad gör du när du är ensam? Jag tittar på film eller läser. Vilken tid börjar du jobba? Jag börjar 9:00. Tycker du om att sjunga?
Ja, men bara hemma. Vad gör du när du träffar en vän? Vi dricker kaffe och pratar. Hur ofta handlar du kläder? Några gånger per år. Vilken bok rekommenderar du? Jag rekommenderar en svensk roman. Vad gör du när du är på stranden? Jag simmar och solar. Tycker du om att spela spel? Ja, jag spelar ibland schack. Vad gör du på morgonen? Jag borstar tänderna och äter frukost. Hur ofta besöker du dina vänner? Varannan vecka. Vad gör du om du tappar din telefon? Jag försöker hitta den eller ringa. Vilket tv-program gillar du mest? Jag gillar dokumentärer. Hur ofta lagar du mat hemma? Nästan varje dag. Vad gör du på kvällen? Jag ser på film eller pratar med familjen. Tycker du om att resa med bil? Ja, det är bekvämt. Hur många vänner har du i Sverige? Jag har några nära vänner. Vad gör du när du känner dig trött? Jag dricker vatten och vilar. Vad är viktigt för dig i livet? Hälsa och familj är viktigast. Det här var dagens lektion om 100 frågor och svar på konversation på svenska på medelnivå. Kom ihåg att kontinuerlig träning är nyckeln till flytande språk. Titta på videon flera gånger och öva på att använda dessa frågor med dina vänner eller i ditt vardagsliv. Om du gillade lektionen, glöm inte att prenumerera på kanalen och slå på notiser för att få allt nytt. Och lämna en kommentar. Vilken fråga använder du mest i din vardag? Vi ses i nästa lektion.